En telekabel kanske. Nej, jag måste kolla. Jultid över hela stan. Jag har redan klätt min gran. Alltså, hur mysigt ska vi inte ha här i jul? Ah, mitt hår brinner! Nej, men välkomna ska ni vara då till min första julkalender någonsin. Jag ser jättemycket fram emot det här. Mwah!